Hallå där! Tänkte att vi skulle gå igenom provet på komplexa tal och polynomdivision. Och vi ska se hur långt vi kommer på de här minuterna jag har. Börja med uppgift 1, varför inte? Vi har två komplexa tal, z1, 2 plus i och z2, 3 minus 2i. Och så ska vi räkna ut vad z1 och z2 är. Ska vi se, jag tar fram mitt kladdpapper. Kan vi skriva upp här. Z1 lika med 2 plus i. Och z2 lika med 3 minus 2i. Ja, z1 gånger z2 är lika med 2 plus i gånger 3 minus 2i. Det här kommer bli 6. Så tar jag den här termen direkt för jag är lite listig. I gånger minus 2i, det kommer bli plus 4. Plus 2 gånger minus 2i, det blir minus 4i, plus 3i. Och det här blir alltså 10 minus i, om jag inte har räknat fel. Kan vi smälla till och skriva här? Svara på formen a plus bi, och det är precis vad jag gjort här. 10 minus i, jag dubbelkollar här. 10 minus i. Nästa fråga, vad är z1 delat med z2? Det är lite jobbigare. Då ska vi se. Z1 där är en etta. Z1 delat med z2 är lika med 2 plus i delat med 3 minus 2i. Det är ett lite jobbigt läge när vi delar med ett komplext tal, så jag vill förlänga det. Då tar jag fram en röd penna för det vill jag ha när jag förlänger. Förlänger med nämnarens komplexa konjugat. Så jag förlänger det här med 3 plus 2i. Då får jag göra samma sak i täljaren, annars så pajar jag likheten här, och det vill vi inte göra. Vad blir det här då? Här nere kommer vi få den ena kvadrat minus andra kvadrat. 9 minus minus 4, det blir 13 i nämnaren. Här uppe får vi faktiskt det vi räknade här innan. Nu får vi inte alls det. Också. Vi får nästan samma sak. Vi kommer få ett annat tecken. Vi tar och gör hela räkningen. Varför inte? 6, 3 gånger 2. Plus 2 i kvadrat. Det blir minus 2. Här har jag gjort ett fel. Jag tog i gånger minus 2 i och fick det till 4. Det borde bli 2 här istället. Ska jag ta och korrigera det sen. Därför ska man ta och dubbelkolla sina svar, speciellt när det bara är svaren som räknas. Dubbelkolla så att du inte gör fåniga tabbar som jag gjorde nyss. 2 gånger 2i, det blir 4i. 4i. I gånger 3, det blir 3i. Plus 3i. Lika med 4. Plus 7i genom 13. Och så här skulle jag kunna svara. Skulle jag också kunna svara att det här är samma sak som 4 trettondelar plus 7 trettondelars i. Båda de är helt okej. Jag väljer den här första för jag tycker att det är ett snyggare bråk. Så här är 4 plus 7i delat med 13. Och sen tar jag och fulkladdar på den här och ändrar 10 till 8. Så. Till slut har vi en ekvation här. W är lika med z1. W gånger z1 är lika med z2. Vad är W? Okej, om W gånger z1 är lika med z2, så betyder det att W är lika med z2 delat med z1. Får vi en till division här att genomföra, det kanske vi kan leva med. Och vad blir det här då? Z2, det är 3 minus 2i. Z1, det är 2 plus i. Då har vi igen här ett läge där jag vill göra förlänga med komplexa konjugatet för nämnaren, det vill säga 2 minus i. 2 minus i. Vad blir det här då på en skala? Den i kvadrat plus den i kvadrat, nej, minus den i kvadrat. 2 minus minus 1, det kommer bli 5. 6. Ska vi se om jag kan göra det här. Minus 2 gånger minus i. 2 minustecken, det blir plus. Och sen har vi i kvadrat, det blir minus. Vi kommer få minus 2 här. 3 gånger minus i, det blir minus 3i.
minus 2i gånger 2, det blir minus 4i. Så det här är alltså 4 minus 7i delat med 5. Borde w bli. Och är jag då listig så tar jag och kollar den här ekvationen. Men det gör inte jag, för det här är en video och det är lite rock'n'roll eller så här. Och du kanske inte tycker det är jättekul att kolla på mig när jag kontrollerar mina lösningar. Så jag skriver bara här. 4 minus 7i delat med 5. Det borde vara den första. Så. Det kan hända att jag gjort någon miss här också. Om du hittar den missen så kan det vara värt en grön ruta. Så håll dig vaken när du går igen. Kolla på mina genomgångar. Då kollar vi in de nästa talen här då. Uppgift nummer 4. Uppgift nummer 4. Då har vi z som är skrivet här på polär form. Och som vill ha reda på realdelen av z. Okej. Realdelen av z kan vi få genom att bara multiplicera in den här 4 gånger cosinus pi halva. Då tar vi 4 gånger i sinus pi halva och får imaginärdelen här. Låt mig göra det här ett par steg så kan vi se vad det leder till. Då tar vi ett papper för det. Nytt kladdpapper. Lägger det här till rätta så vi får det fint. Så. Z var lika med 4 gånger cosinus pi halva plus i sinus pi halva. Pi halva är alltså samma sak som 90 grader för den som vill hålla reda på det. Så det här är alltså 4 cosinus pi halva plus 4i gånger sinus pi halva. Jag vill skriva ut det på det här viset. Och det här är vår realdel. Cosinus pi halva, det kan du kolla i en formelsamling. Och du kommer komma fram till att det är lika med 0. Och det stämmer ganska bra om vi kollar på enhetscirkeln. Pi halva, det är den här vinkeln. Cosinus för pi halva, det är x-värdet för den här, det är 0. Så realdelen av det här kommer alltså bli 0. Vi behöver inte bry oss om den här 4:an faktiskt, det var ju lite skönt. Nästa uppgift är lite jobbigare. Z lika med 3 minus 3i. Skriv z på polär form. Och då vill vi hitta en vinkel. Och vi vill hitta en radie för det här talet. 3 minus 3i. Om vi ritar upp det här i komplexa talplanet lite grovt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Då ligger z här nere. Och det kan vara värt att rita upp det på det här viset, för då kan vi se direkt vad vi får för vinkel här. Det här är minus 45 grader, det vill säga minus pi fjärdedelar. Om vill det. Vad är längden på den här då? Beloppet z är lika med roten ur realdelen i kvadrat plus imaginärdelen i kvadrat. Det är lika med roten ur 18. Och det är lika med 3 roten ur 2. Roten ur 18 fungerar bra det också. 3 roten ur 2 är lite snyggare. Okej, okay. Då har vi argumentet för z. Härifrån. Minus, argument z. Lika med minus pi fjärdedelar. Du kan skriva minus 45 grader också om du vill. Eller, vilket kanske är snyggare, så skriver du som den här vinkeln där runt. Men det gör inte just nu. Vad blir det i så fall? Typ 7 pi åttondelar. Nej, 7 pi fjärdedelar blir det i så fall. Men nu har vi beloppet z och vi har vinkeln z. Så kan vi skriva här att z är lika med, vad sa jag, 3 gånger roten ur pi. Låt mig skriva här. Nej. 3 roten ur 2 gånger cosinus minus pi fjärdedelar plus i sinus minus pi fjärdedelar. Där har vi z skrivet i polär form. Radie här, vinkel, vinkel. Så har vi en till här. Z lika med roten ur 3 plus 2i. Skriv z på polär form. Det här är lite lurigare. Z är lika med roten ur 3 plus 2i.
Vi kan testa och kolla först här. Vad är beloppet z? Det kommer hjälpa oss. Vi kan förresten börja med att rita ut det här någorlunda. Då får vi 2i, det ligger här uppe. Roten nu 3, det är inte 2 men nästan. Det är där någonstans. Beloppet z, det är realdelen i kvadrat. Det kommer bli 3 plus imaginärdelen i kvadrat. Det blir alldeles för mycket. Det här ska bli en etta om jag har räknat rätt. Okej, jag får ta och justera det här provet. Bort med den här tvåan. Bort med den här tvåan. Jag har varit lite snabb här. Plus 1 i kvadrat. Så gör vi istället. För jag vill att det här ska vara möjligt att lösa. Vad fan? Jo, det stämmer bra. Jag har klantat mig. Okej, då stämmer det inte här riktigt. Men vi har rätt kvadrant i alla fall. Det här ska bli 2. Så att man får någorlunda schyssta... Någorlunda schyssta vinklar och grejer att jobba med. Då vet vi att z kan skrivas som 2 gånger cosinus någon vinkel plus i sinus för någon vinkel. Och vi kan dessutom se här att cosinusvärdet här, det ska vara roten ur 3 genom 2. Sinusvärdet här, det ska vara 1 genom 2, en halv. Och om man kan sina sinus- och cosinusvärden så kan man hitta det här direkt och får man fram att det är om det är 30 eller 60 grader. Annars kan man kolla i sin formelsamling och se här att sinusvärdet ska vara en halv, cosinusvärdet ska vara 3, roten ur 3 halva. Kan vi kolla. Sinusvärdet en halv, cosinusvärdet rot nu 3 halva. Det här är 30 grader eller pi sjättedelar. Cosinus pi sjättedelar lika med rot nu 3 halva. Cosinus, sinus pi sjättedelar lika med en halv. Alltså är det här då den vinkeln vi är ute efter. Det här kan vara en av de lurigare uppgifterna på det här provet. Okej, men då har vi radien och vi har vinkeln för det här talet. Då kan vi skriva det på polärform. Z är lika med 2 gånger cosinus pi sjättedelar plus i sinus pi sjättedelar. Och om du vill kan du skriva 30 grader istället för pi sjättedelar. Jag gillar radianer bättre. Ska se om vi inte kan hinna med lite fler uppgifter här. Uppgift 7, 8, 9. Potensform. Det här är det bästa sättet att skriva komplexa tal. Uppgift nummer 7. Z är lika med 3 plus 3i. Skriv z på potensform slash exponentform. Och här kan vi ta nytta av uppgiften vi löste här ovanför. Det betyder att jag ska stryka den här tvåan också. 3 plus 3i. Vi börjar där och så skriver jag på exponentform. Om man vill skriva på exponentform så kan det hända att man vill gå via polärform. Eller så, för vi vill hitta en vinkel och vi vill hitta en radie. Så det är lika med 3 plus 3i. Skissa upp det här, det tjänar en del på. Här ligger z. Vinkeln är pi fjärdedelar. Radien som vi räknade ut innan kommer bli roten ur 18. Så det här betyder att z är lika med roten ur 18 gånger e upphöjt till i gånger vinkeln här, pi fjärdedelar. Och vill vi kan vi skriva om det här som 3 roten ur 2 e upphöjt till i pi fjärdedelar. Det här är ett mer kompakt sätt att skriva i polärform kan man tycka. Man skriver e och p till i någonting istället för att skriva sinus och cosinus och sånt här. Låt oss skriva 3 roten ur 2 e och p till i pi fjärdedelar. Nästa uppgift då. Z lika med roten ur 3 minus i. Skriv z på potensform eller exponentform beroende på vad man kallar det. Z lika med roten ur 3 minus i.
Det ser ut hur då då? Realdelen är roten ur 3. Det är lite mer än 1, men det är mindre än 2. Så här någonstans. Imaginärdelen är minus 1, så vi befinner oss typ här. Och igen, om vi har knöliga tal här, om vi inte hamnar här på typ 45 grader eller mitt på axlarna, så kan det vara lönsamt att kolla in beloppet z först. Och vi kommer få att det är roten ur realdelen i kvadrat, det blir 3, plus imaginärdelen i kvadrat, det blir 1. Så det här blir roten ur 4 som blir 2. Så z är lika med 2 gånger roten ur 3 genom 2 plus i gånger 1 genom 2. Så här kan man skriva om man liksom bryter ut den här radien. Radien för vårt tal här. Då får vi kvar det här inuti. Och vi kan se att det här ska vara cosinus någonting. Cosinus v. Och det här ska vara sinus v. Igen, vi kan kolla in i vår lilla tabell här i formelsamlingen om vi vill. Eller så kan vi det här utan till. Det kommer bli vadå, 150 grader om jag inte har fel. Sinus v är en halv, cosinus v är... Varför har jag tappat bort minustecken? Nej, inte alls det. Vad har jag gjort med den här nu? Det blir inte alls 150 grader. 150 grader är ju här borta. 150 grader plus 180 grader. Det är alltså minus... Det här var kanske lite elakt. Jag kanske ska ta och justera de här värdena. Så man inte behöver fundera så mycket på det här. Minus pi sjättedelar. Jag ska ta och justera här. Men du förstår förhoppningsvis principen ändå. Minus pi sjättedelar har vi på den där. Så vi har v lika med minus pi sjättedelar. Okej, då har vi radie. Vi har vinkel. Då kan vi skriva det här talet på exponentform. Radien var 2. 2 gånger e upphöjt med i gånger vinkeln. Vinkeln är minus pi sjättedelar. Så jag slänger minustecknet där. I pi sjättedelar. Så blir den. Sista då. Z är lika med 4 gånger e upphöjt med i pi tredjedelar. Skriv z på formen a plus bi. Okej. Z lika med 4 e upphöjt i pi tredjedelar. Det här är samma sak som 4 gånger cosinus pi tredjedelar plus i sinus pi tredjedelar. Som är lika med. Här kan vi kunna såna här grejer i huvudet eller kolla i vår formelsamling, vilket vi tycker är roligast. Cosinus pi tredjedelar, det är en halv. Sinus pi tredjedelar, det är roten ur 3 genom 2. Så kan vi skriva upp det här. Det här är en halv. Det här är roten ur 3 genom 2. Så det här är alltså 4 gånger en halv plus i gånger roten ur 3 genom 2. Och det blir då 2 plus i gånger 2 roten ur 3. 4 gånger den där 2:an tar ut varandra. Lite grann. Lite halvt sådär. Och vill man skriva det här på riktigt fin form så ska jag egentligen slänga det här i ett sist. Det kan vara lurigt att göra det om man är dålig på att stänga det här roten ur tecknet. Men det kan vi vara duktiga med. Då ska vi se. 2 plus 2 roten ur 3 i. Så. Där har vi det talet skrivet på formen a plus bi. Det här går ju så pass bra och är så pass roligt. Vi tutar vidare med ett par frågor till tror jag. Får se om jag kan hitta dem då. Här har vi dem. Här. Z lika med 1 plus i. Vad är z upphöjt till 6? Tänker du. Vad knepigt. Ja, om man behåller det här i kartesisk form, då blir det här ganska jobbigt. Går vi över till exempel exponentform eller potensform, då blir det mycket lättare. Så, låt oss göra det. Nytt papper. Z är lika med
1 plus y. Vill vi kan vi rita upp det här. Vi kommer fram till att z ligger här någonstans. Vinkeln här är pi fjärdedelar. Radien är roten ur 2. Det är nog svårt att se på den här videon för jag håller på att rita helt utanför. Här. Det här blir mycket bättre. Kolla. Gud vad bra. Vad har jag gjort? Oj, jag har knuffat till den här plattan. Som jag spelar in med. Så kan det gå. Hoppas du har sett det mesta hittills i alla fall. Sorry. Så här. Så det här är alltså roten ur 2 gånger e upphöjt till i pi fjärdedelar. All right. Vad är z upphöjt till 6 i så fall? Ja, det är roten ur 2 gånger e upphöjt till i pi fjärdedelar upphöjt till 6. Och det är lika med roten ur 2 upphöjt till 6 gånger e upphöjt till i pi fjärdedelar upphöjt till 6. Det här kommer bli 2 upphöjt till 3, det vill säga 8. Det här kommer bli, vi multiplicerar exponenterna med varandra, e upphöjt till i, och sen får vi 3 pi halva. Och det är en form som är alldeles okej att svara på. Det står här, svara på valfri form. Men man kan också lägga märke till att det här faktiskt blir 3 pi halva. Det är den här vinkeln det. Så det här kommer bli minus i. Så jag tänker faktiskt ta och snygga till det här och säga att det här blir minus 8 i. Skriver inom parentes här. 8 e upphöjt till i 3 pi halva. Okej, nu ska vi se om jag kan rätta till den här lilla plattan. Nu försvinner bilden för dig, sorry. Det var mitt finger som störde. Där, det var ju mycket bättre. Då har jag lite mindre risk att den här dråsar i golvet och alla blir ledsna. Nästa då, uppgift 11. Det blir en lång video, hoppas du står ut. Ange något värde på z som löser ekvationen z upphöjt till 4 lika med minus 4. Z upphöjt till 4 lika med minus 4. Då tänker jag vara så fräck att jag skriver om minus 4 till potensform. Då blir det då 4 upphöjt till e gånger i pi till och med. Här borta någonstans ligger minus 4. Vinkeln för den här deltalet är så här, det vill säga pi. Så det här är vårt, det här är minus 4 skriven i potensform. Ja, om vi bara ska hitta något tal för det här, eller någon lösning för det här, så kan vi ta det här upphöjt till en fjärdedel på båda sidor. Upphöjt till en fjärdedel på det viset. Och då får vi 4 upphöjt till en fjärdedel gånger e upphöjt till i pi fjärdedelar. 4 upphöjt till en fjärdedel. Det är fjärde roten ur 4. Så jag kan skriva det med rött här kanske. Fjärde roten ur 4 lika med kvadratroten ur 2. Så det här är alltså roten ur 2 i pi, e upphöjt till i pi fjärdedelar. I pi fjärdedel, det är alltså 45 grader. Det kan vi inte snygga till på något riktigt bra sätt. Jo, det kan vi banne mig. Jag hade spontant tänkt svara så här. Z lika med något z, alltså z1 kan vi säga här. Lika med roten ur 2 e upphöjt i pi fjärdedelar. Men man skulle kunna observera att det här är 1 plus i också, om man vill det. För det blir det. Så låt oss skriva någonting här då. Vi tar det snyggaste formatet. 1 plus i tycker jag var snyggt. 1 plus i lika med roten ur 2 e upphöjt till i pi fjärdedelar. Sen vet du, sen kommer den jobbiga uppgiften. Ange alla värden på z som löser den här ekvationen. Z upphöjt till 4 lika med 4i. Ska vi se, jag hittar ett nytt papper vi kan jobba med.
ska jag dubbelkolla att det hamnar i fokus. Ta en liten kopp te. Sådär. 25 minuter har vi spelat in hittills. Oj, oj, oj. Zeta upphöjt till 4 lika med 4i. Zeta upphöjt till 4 lika med 4i. Då tänker jag skriva om 4i till potensform. 4i ligger här nere någonstans. Vinkeln här är 3 pi halva. Så det här är 4 gånger e upphöjt till i 3 pi halva. På det viset. Ja. Då tänker jag dessutom göra så här. Zeta är lika med, jag tar fjärde roten ur, eller upphöjt till en fjärdedel på båda sidor. Och sen ser jag till att slänga på den här periodiciteten vi har här. Som är lite jobbig ibland. Lika med 4 gånger e upphöjt till i 3 pi halva. Så sätter jag en parentes där. Plus 2 n pi. Vi kan slänga på hur många hela varv vi vill på det här, på den här vinkeln. Och så är vi på samma tal ändå. Right. Och sen tänker jag så får vi ta allt det här upp till en fjärdedel då. Och sen tänker jag ansätta här z lika med r e upphöjt till i v. Så för något r och något v så stämmer det här. Det betyder att r e upphöjt till i v lika med, vi har här fjärde rot nu 4, 4 upphöjt till en fjärdedel gånger e upphöjt till i, kan faktiskt ta parentes, 3 pi halva plus 2 n pi gånger en fjärdedel. Här är vi nästan klara. Vi kan identifiera vad radien här kommer bli. R lika med roten ur 2 enligt samma resonemang som tidigare. Fjärde roten ur 4, det är roten ur 4. Vinkeln här lika med en fjärdedel av det här. Det är alltså 3 pi åttondelar plus, så får vi 1 gånger pi genom 2. För n lika med 0, 1, 2, 3. När n blir 4, då kommer vi få 2 pi här som vi har lagt på vinkeln och då är vi tillbaka på samma ställe. Så här är de 4 lösningar vi har. Då ska vi se. Då ska vi redovisa det här på ytan av en servett. Då ska vi se hur vi gör det här på ett bra vis. Vi säger z är lika med r gånger e upphöjt till i v. Ansätter vi det här. Det betyder att z upphöjt till 4 lika med r4. Nu har jag nog gjort fel här, eller gjort jobbig väg. E upphöjt till i gånger 4v. Och det här ska vara lika med, vad hade vi här då? E upphöjt till, eller 4 gånger e upphöjt till i pi, 3 pi halva. Och sen slänga på här direkt plus 2 n pi. Det här får oss att dra slutsatsen att r är lika med 4 upphöjt till en fjärdedel lika med roten ur 2. V, 4v är lika med 3 pi halva plus 2 n pi. Och det är samma sak som att säga att v är lika med 3 pi åttondelar plus n pi genom 2.
Och sen så skriver jag helt enkelt fyra lösningar. Fyra rötter. Ger n lika med 0, 1, 2, 3. Punkt. Svar. Z är lika med roten ur 2 gånger e upphöjt till, vad är det nu då? I gånger det här. Egentligen skulle man nästan skriva i v. Låt mig göra det. I v. V är lika med 3 pi åttondelar plus 1 pi halva. N lika med 0, 1, 2 eller 3. Slipper man gröta ner det här uttrycket med allt det här, så kan vi skriva bredvid vad V är för någonting. Det var det. Har man kunnat få ner den här lösningen på baksidan av en servett, det är så man vill ha det. Jag tror att vi får nöja oss där. Det har gått en halvtimme. Har du lyssnat igenom allt det här så är det värd en eloge. Vi har ett par uppgifter kvar som handlar om polynomdivision. De kommer ta en liten stund att gå igenom, så vi gör inte det just nu. Men vi ses. Ha det bra. Hej då.